Då ska vi in i vår första sluss i Holland. Den ligger vid Kornwerderzand, tror jag det heter. Måste nästan se det framför mig. Så här är först en bro som ska öppnas eller svängas öppen. Och sen går man in i slussen. Så här är några andra som ska in också. Klippersbåtar och lite vanliga båtar. Så vi följer bara efter dem. I förra avsnittet fascinerades vi av lågvatten på Ostfliland. Vi är många som vill in nu när bron är öppen. Får komma in i nästa etapp innan Lorentz-Louis-slussen som för oss ut i IJsselmeer. Som är en av de 2 sjöarna ovanför Amsterdam. IJsselmeer och Markelmeer. Där inne finns det inget tidvatten. Stängde bron. Och vi ligger tryggt här sist. Så vi ser hur alla andra gör. Lorentz-Louis heter slussen. Det blir rött för oss. Då får vi vänta till nästa slussning. Nu tror vi att vi får komma in. Vi fäster oss i ett hål här i väggen. Då har vi kört ut ur Lorentz-Louisens sluss. Det var sist. Det gör absolut ingenting. Har du lärt dig någon holländska då på turen? Ja. Vad har du lärt dig? Hej. Jag tror det betyder 3. Jag vet inte. Är det allt du lärt dig? Ja, men något mer har du lärt dig. Ja. Pappa? Ja. Så tjatar ungar på sina pappor här också. Det låter exakt ledat på det. Precis som på svenska. Ja. Ja. Pappa? Ja. Vad heter sjön vi färdas på? IJsselmeer. IJsselmeer. IJsselmeer Heter det, tror vi. Då är vi på väg in i Enkhuizen, hamnen precis innan slussen. Där ska finnas både en marina och en ankring som är skyddad inne i marinan. Så det ska bli spännande. Så, jag är med 10 meter där. 10. Ja, det räcker. Då är vi i Enkhuizen på ankring utanför marinan som är precis vid slussen. Det finns en sluss som tar oss vidare från IJsselmeer till Markelmeer. Allt detta har vi lärt oss på vägen. Det är ingenting vi har vetat innan, alla dessa namn. Och här ligger Zuidermuseum. Det är typ Skansen. Vi kollar precis, det kostar 17 euro att gå in, 170 spänn per person. Vi stannar nog precis utanför här och lyssnar på folket. Och så har vi klockspel inne i Enkhuizen. Igår höll de på mellan 8 och 9 på kvällen. Och så tänkte vi, det gör de nu bara en gång om dagen. Men de spelar nog lite titt som tätt. Klockan är nu 11:30. Party! Det här huset byggdes tydligen 1617. Det kan man nästan se. Det håller på att ramla. Ser det ut som i alla fall.
vår förra båt var en sån. Fast Han blir den lite... hette då Master Polyster. Och sen köpte Internet. Och då genast blev den längre. Men det är exakt samma. Ja, då lägger vi dingen där. Och sen går man upp och tittar vad vi ser. En Struktonbil. En Struktonbil i Enkhausen. I Enkhausen. Ja. Då är det ankringen i Enkhausens marina. Några stycken som ankrar. You know, it's 10 seconds is a very long time to think about something like that. Och nu är vi i en viadukt. Alltså går motorvägen under oss. Som öppnar sig nu. Då är det dags att börja förbereda sig. Och på den sidan har vi motorvägen. Så, klart slut. Och då kör vi ut i Merkelmeer. Idag har vi väldigt lite vind. Vi tar oss vidare mot Amsterdam. Och vad har vi för vind? 7 knop i sekunden heter det. 7 knop i sekunden, det är typ 3,5 meter per sekund. Och vi är på Merkelmeer. Som är den södra av de 2 sjöarna. Och det är väldigt lugnt och stilla. Och det är varmt. Kan inte säga hur mycket kan det vara. Närmare 30. Och tydligen är det i resten av Europa med. Så det är ju gött. Så där framme ska vi ankra. Något mer bra? Nej, det har varit en lugn, skön dag. Händer inte så mycket. Vad kan jag berätta har hänt? Nej, ingenting. Precis ätit min choklad. You try to help me just to help me, so you leave me feeling dirty, but you can't understand what's going down. And you know it's true, we're going down. And you know that we're doing Då hittar vi ett litet ankringsställe utanför Amsterdam. Här tar vi in ikväll i alla fall. Och var ska vi idag? Idag ska vi till Amsterdam. Ja. Ser man silhuetterna där. Klockan är 8 på morgonen och lite spännande ska det bli att gå in där. En bro och en sluss. Ja, och sen ska vi hitta småbåtshamnen. Han börjar köra. Nej, nu lyser det rött. Nej. Ja. Ja, då ska man vara på hugget. Lås. Nu jävlar kör vi. Nu gäller det bara
var snabb. Thank you! Thank you, you too! Här gäller det att vara snabb. Här stänger de bron framför masten på dig. Här har vi marinan vi blev tipsade om precis när vi stod och väntade på bron. När vi kom in så var vi inte tillräckligt snabba, så bromästaren han kom ner och snackade med oss i väntan på nästa broöppning 20 minuter senare. Och då tipsade han om detta stället. Och det är ju faktiskt inte alls fel. Det är kod för att komma in, så det känns ju mer tryggt. Vi ses så det går rätt här nu. Så här är jättemysigt. Och det är 30 grader varmt och jag flåsar. Och nu är det broöppning igen. De båtarna är kanske lite snabbare än vad vi var. De kan inte ha öppet så länge, det blir jättelånga köer, bilköer. Hej Alf! Har du pratat med brovakten något mer? Nej. Nu har jag handlat ost och öl. Vad är det för något? Tvättar. Det är bra det. Spara ström och få en workout samtidigt. Så har vi dingen in i slussen. Viktigt är ju att man har en kall öl, så nu ska jag leta upp en affär. Här blir bra. Det blir en pommes såklart. So, the best fries in town, right? Best fries in town, All yeah, right. for sure. Hope you like it. Yeah, I think I will. I do too. I Yeah. quite often Great. myself, so. Thank you. Okay, well there you go. All right. Have a wonderful day. Thank you, you too. Bye bye. Now, come on. Vad har vi gjort nu? Ja, vi köpte öl och kommit till Amsterdam. Vilken tur vi hade som bara stannade där. Här har vi en fin båt. Det är det. Nice. Jaha, där går immigration härifrån. De har varit och frågat oss lite grejer. Och vad svarade vi på alla deras frågor? Jag vet inte, för de väckte mig. Ja, och vi brände bullarna för vi glömde dem i ugnen. De är hårda som sten. Ah nej, croissongerna är helt... Det var gott om björnbär. Ja,
färjan sticks de. Där. Kolla. Ja. Nu blir det frukost. Aj, nej vad mycket. Idag får vi vänta lite på linfärjan. Good morning. We're in luck. The ferry's in. Enjoy. Thank you. Så ja, så åker vi färjan nu. Har ni hört det? Måste ha hört henne. Ja, men